Som en individ utan andra extraordinära egenskaper än en hjärna över medelmåttan begagnade han naturligtvis folk med paranormala fallenheter, men brydde sig inte om deras sällskap. Vi befinner oss alltså på grusgången. Det är tydligt att vi befinner oss på grusgången. Vi får hoppas att maskineriet inte rasslar. Några händelser.
Ett slags väsande, gurglande ljud från vattenkranen. En generande tystnad. Ett artistiskt svep med musleven. Före varje föremåls framträdande hörs en trumpetstöt. Snart tinglar han med klockorna och tänder rökelsen. Kommer du ihåg Johannes? Det spelar ingen roll längre. Det är överspelat. Det är ett passerat stadium. En förändring till det bättre. Sidbyte vid oavgjort. En inre monolog i en svår situation. Aha. En annan apparat längre bort i labyrinten. En rad förvridna ansikten. Nu har han kommit. Vill ni fråga vad han heter? Ja, ni heter Sturri Pettersson. Nej, jag vet inte om det är Pettersson. Vi befinner oss alltså fortfarande på grusgången, nu dock i något förändrat skick.